Nu är vi på väg till en kvinna i Floby. Vad ska jag göra då? Vi ska hjälpa henne. Hon har ett hemsökt hus, tror jag. Någonting sånt, eller lägenhet, hus. Vi vet inte riktigt, vi vet bara en adress och inte så mycket mer, och att hon heter Eva. Och så har vi med oss Anna från som ska hjälpa till att ta bort lite skit. Ja. Och då har du fått in lite grann, va? Ja, jag har faktiskt suttit och mediterat lite här innan nu, och jag fick ju också till mig namnet Eva, det är det jag vet. Jag får in ett ställe, det känns som att det är ett hus. Det känns som att det är en halvplans. Det kan ju också vara så att det har varit det förr, men det känns som att det är det nu. Det känns som att det är hus runt omkring, men ändå att det är liksom landet. Jag får också in att det känns som att det renoveras i huset, att det händer en del saker, att vissa saker inte är färdiga i huset. Man renoverar och man grejar med huset, eller så har det blivit lite stilt just nu, för att det är mycket runt omkring stället då. Jag får också runt omkring en man som känns ganska platsbunden, om jag ska vara ärlig, sen förr i tiden. En döing. Ja, precis. En döing. Ja, en ande då. Ja. Från andra sidan så känns det som att han tillhör platsen på något sätt. Och jag vågar inte säga om han tillhör huset, men det känns väldigt starkt att han tillhör det här huset, eller har väldigt kontakt med det här huset och haft förr. Så det känns som att det skulle vara ett äldre hus faktiskt. Mm. Eller så har det varit ett äldre hus innan. Mm. Och de håller på att renovera. Men han är som bunden till platsen. Ja, ja. Och jag får in den här mannen. Han cirkulerar i huset. Han ställer till. Jag får också ont i magen med honom. Jag får ont i brösten. Och jag känner en ganska sorg med den här mannen. Du har ont i brösten. För Oskar berättade ju också precis att du hade också ont i bröstet idag. Ja. Jag vaknade med jätteont i bröstet. Ja. Men jag vet inte om det är något annat, men det kändes ju väldigt underligt när du sa att du hade det också. Ja, och det jag brukar kunna känna av sånt innan, det är inte jag själv, för jag känner mig själv, så att det är inte jag då, utan jag tar in detta i kroppen. Och jag får också in då djur. Antingen har det varit djur förr på den här platsen, och jag får in då katter, och jag får in djur runt omkring. Mm. Jag får också in att det kraschade någonting som har tappats i golvet. Jag hör en smäll. Och det känns som att det skulle vara i hallen eller mot köket. Där har hänt någonting. Jag tror inte att det är så länge sedan tillbaka där han har gjort sig uppmärksammad. Någonting har smält i huset. Och det är ganska mycket aktivitet, för han tycker inte om att det har skett en renovering. Du bara hoppas att det renoveras där nu då. Men det känns som att det är en renovering. Eller att det gör grejas med i alla fall. Just det. Men kvinnor då? Gillar han kvinnor då? Eller är det skitsamma? Det är där dilemmat är. Det känns inte som att han... Den här mannen tycker framförallt inte om att det grejas. Och han har på något sätt någonting mot kvinnor. Sen säger jag inte att han kanske alltid var elak mot kvinnor. Men det känns som att han inte... hade kanske den här respekten för kvinnor. Och det känns som att hon som är där, känns som att hon är där ensam nu idag. Mm, mm. Det känns som att hon har gått igenom någonting som vi alla människor gör. Mm. Utan att säga vad. Och det kommer jag kanske inte gå in framför kameran heller. Utan det känns som att det har hänt en del ganska mycket det sista halvåret runt omkring. Även platsen att det uppgraderats med aktivitet. Just det. Då gör vi så att vi säger inte mer nu. Nej. Vi drar och kollar helt enkelt. Då får du ta reda på om ni har ont i bröstet för att ni ska träffa mig. Eller om det har något med huset att göra. Jag tror att det är lite 50 på det. Nej, 50 på mig. Det var du som sa det. Nej. Alltså, ja, absolut. Martin, nu är vi hos familjen Jansson i Floby. Ja, precis. Och vi ska göra en husrensning och ett poddavsnitt. Och dricka kaffe. Och dricka kaffe. Och det sjukaste är det inte vilket kaffe som helst. Det är ju riktigt hemmakort. Hemmakort. Hemma. För länge sedan. Men Eva har ju lite att berätta. Precis. Ja. Och du har upplevt lite saker här.
Ja, lite grann. Jag har ju lite tankar och idéer, inte på allt, men på ett par grejer. Bland annat en liten tös som jag kände i min ungdom, som jag var med och hade hand om. Jag var tillsammans med hennes pappa. Hon omkom i en bilolycka. Ja, just det. Hur gammal var hon då ungefär? Då var hon... cirka 12 till 13 år när hon omkom. Vad hade ni för kontakt? Var det bara liksom att... Eller, vad det, hade ni de bra? Sista då, efter jag hade flyttat därifrån, hade vi ju kontakt först när hon var yngre. Men sen så blev det ju mindre och mindre, för hennes pappa dog ju också sen. Ja, just det. Så att då blev det ju mindre och mindre kontakt, men... Ja. Ja, så att hon... ja, det vet jag ju faktiskt att hon har varit här. Jag har koll på det. För en väninna sa grejer till mig när hon var här och hälsade på, som kommer från Stockholm och som hon absolut inte kunde veta om. Ja, så hon kände ju av, det var grejer som hon ville ha sagt den här tösen till mig. Och... Men då är det hon du tror som är här? Eller? Ja, bland annat. Bland annat. Ja, det är så mycket mer. Det här är ju bara en grej, och den är ju inte obehaglig på något vis. Sen tror jag ju att min mormor kanske är och hälsar på emellanåt. Hon var i alla fall här den kvällen hon dog. Det är jag helt säker på. Mm. Och var uppe och tittade på barna då. Det är ju också några år sedan, så de var ju ganska små då. Just det. Så en tjej och en mormor. Ja. Ja. Men det känns ju inte heller så obehagligt. Har, nej, har det, de två är inte så obehagligt. Ja, det går skuggor. Jag vet att jag har känt när jag står och diskar att det går skuggor utanför. Ja. Och även när vi sitter i tv-rummet att det går skuggor liksom ifrån det rummet och utåt här. Ja. Att det är lite tungt, lite sådär. Ja. Det känns inte riktigt bra, det blir kallt. Ja. Katterna reagerar konstigt emellanåt. Ibland bara de burrar upp sig och bara stirrar ut mot hallen och sånt här när de går i köket här. Och... Ja, just det. Lite obehagligt när de reagerar på det viset. Du kan ju också bekräfta att mediumet Anna är ju inte i huset just nu i alla fall medan vi pratar, så att det kan ju vara bra att veta för folk som ska kolla på YouTube att Anna vet ingenting om det du säger just nu. Nej, hon har ingen aning. Nej, och hon vet egentligen ingenting, och vi vet egentligen ingenting mer än det du har sagt just nu. Och det här kommer bli jättespännande, Martin. Det jag tyckte var lite roligt precis när vi kom in hit, för nu, när vi åkte hit så pratade vi med Anna, och hon sa bara, jag hör en duns i hallen liksom. Mm. Och det första som händer när vi kliver in, det är att handtaget lossnar och åker ner på hallen. Eller åker ner i gården. Ja, för det är ju nämligen så att den här dörren har ju en sån här, som man kan ta loss, va? Och jag tänkte faktiskt på det likadant när du sa det, Martin, att det var lite lustigt att hon sa det, att hon hörde ett duns. Nej. Ja, det är lite kul. Vi får se om någon knuffar dig ner för steg i trappan sen, Martin. Men det får vi hoppas att det gör, att någon gör. Aldrig får vi se. Men, det var lite lustigt att ni sa det. För jag har faktiskt blivit knuffad ner för källartrappen. Alltså, du har... ja, vi får hoppas att du blir det då, ja. Martin. Ska hålla mig fram, nej, bakom dig. Som man säger, kägla. Men då gör vi så här att vi kör alldeles strax igång med Anna. Och så får vi se vad som händer. Så får vi höras snart igen. Det går bra. Hej. Hej, Anna. Eva. Hej, Eva. Ska vi se, jag hänger om på kanten här. Annars har du galgar här om du vill ha mig. Ja, så det blir bra. Ja, då ska vi se. Jag gör så här att jag går bara runt och känner lite gärna i varje rum först, så du får gärna följa med om du vill, och så tar vi därifrån. Det blir bra. Yes. Jag har väldigt ont och tryck på mitt bröst med en gång, kan jag säga, och jag känner mig nästan kvävd. Alltså känner att jag har väldigt svårt att andas när jag är inne, så att jag kan tänka mig att när du kommer hem, kanske jobbat, kommer in, så känner du att, och nu ska jag göra det här, men så känner du att du inte har någon energi när du kommer in igen. Du blir helt dränerad. Så här behöver man verkligen göra en rensning. Jag har också, kan säga med en gång, som jag får in nu, jag får in en man som härstammar, jag tror han är platsbunden till platsen eller till marken, om jag ska vara ärlig. Det känns som att den här mannen hade väldigt mycket kontroll runt omkring. Och han levde någonstans på slutet av 1800-talet, 1900-talet, den här mannen. Och det känns som att han har bråkat lite, fejdat om markplanering här förr. Vem som ägde vad.
i mark. Nu vet inte jag eftersom jag aldrig varit här, men det känns som att det är en väldigt gammal plats här. Och det har hänt mycket. Det här huset har varit mycket av förbifarten. Man har stannat till här förr. Man har träffats här förr. Man har sammankopplats på någonting på något sätt här förr. Här och det andra huset som är bredvid. Jag får också in, den här mannen har på något sätt styrt ganska mycket när det gäller husbygge och mark. Och han är fast här, han är kvar här, han vill inte lämna det här stället. Och han florerar inte bara i det här huset utan han är även i grannhuset och kopplat till dem runt omkring. Men han är väldigt mycket här. Och han dras till dig. Delvis för att du kommunicerar med honom. Du pratar med honom och säger att han ska försvinna. Du säger att nu får det vara nog. Jag orkar inte längre, säger han. Och jag vill vara kvar men jag vet inte om jag orkar. Så känner jag. Så du har träffat den här mannen. Och du har upplevt också den här mannen. Och du har också sett den här mannen. Han är ganska fysiskt tydlig. Och en väldigt bestämd och tuff energi. Mm. Jag känner igen. Ja. Och jag blir väldigt berörd. Jag blir berörd av din situation. Jag blir väldigt berörd, tror jag, i det här. För att du har inte haft det lätt. Så vill jag säga. I det här. Han, den här mannen, han håller sig i bakgrunden. Han vill inte riktigt komma mig nära än. Och du har fler än en man här. Så att jag fortsätter i det här rummet. Man sitter och så ser man ut och så ser man att det rör sig ute på gården. Man tror att det är rådjur, man tror att det är djur. Men det floreras, andevärlden är här. Det rör sig otroligt mycket på er baksida här. Och det är gammal plats, det känns som att man har jobbat med jordbruk. Det känns som att man har haft djur här förr. Det känns som att jag ser att man leder djur. Och det går djur fram och tillbaka. Jag ser drängar, jag ser kvinnor som arbetar här ute på gården. Nu kanske man inte ser att det är en gård, för nu är det tegelhus och lägenhet längre bort. Men om du går tillbaka förr så tror jag du kan uppleva det. Och ta reda på detta. För att de är mycket här. För det här var en samlingsplats. Så det var väldigt mycket rörelse. De stör inte på någonting sätt. Utan det är bara att du upplever och tycker att det är obehagligt. Vad är det som är utanför fönstret? Den här mannen går ut och domderar. Han är ju som sagt vad. Han äger ju det här stället, tror han. Han vill inte. Jag dras hit. Oj. Här hör jag att något har fallit ner i köket. Jag hör ett dunst från hallen och ner i köket. Så man tror att det kanske har varit någon katt eller något djur som har gjort att det har varit rörelse eller i skåporna. Han är också här. Nu ska vi inte sitta in i den här skåpen. Det är väldigt mycket när han är frustrerad. Då ska det öppna saker. Jag blir ganska arg med honom om jag ska välja. Jag blir ganska skakigt. Alltså känner en frustration med den här mannen. Och han, när jag kom in förut så står han och motar ända upp i trappen. Att jag har liksom inte här att göra. Han gillar inte kvinnor heller, kan jag säga. Kvinnor har inte, ska ha sin plats. Liksom. Och han vill att, är det inte ordning och reda. Helst om man renoverar. Det är då han också kommer som mest. När det inte är som han ska. Som det har varit förr. Så fort ni ska sätta igång med något projekt. Mm. Så har han varit där. Och det flyttas saker. Och man blir tokig. Man skäller på barnen. Vad har du tagit den? Har du tagit den? Nej, men jag har inte tagit. Jag la den där, kan du säga. Och så finns den inte där. Man tror att man blir knäpp liksom. För det är han som håller på och domderar. Som vill få bort sakerna. Och det ska vara som det har varit förr. Så han fattar inte vad ni håller på med. Jag tittar ut.
Han har en koppling med det här huset också. Jag får jättesvårt med andningen med honom. Jag känner röklukt med honom också. Det har brunnit. Jag säger inte att det kanske brunnit här, men det har brunnit här i närheten när han levde. Det kan du kolla upp. Bortåt där har det brunnit för att han pratar om en brand. Han är kopplad till det huset också. Men jag försöker få om han bodde där eller om han har varit här. Jag får jätteont i halsen och andningen med honom. Så det har hänt någonting med hans kropp, med andningen. Mm. Antingen är det så att jag känner mig nästan strypt. Nästan hängd, är du med? Jag säger inte att han hängt, men jag får ingen luft. Och det är det man känner med honom när han är ens energi. Att man får hjärtklappning, man får ett tryck på bröstet och man blir väldigt trött och dränerad. Mm. Så känner man med honom. Jag säger inte att man behöver känna ett tryck och svårt att andas alltid. Men han visar sig så påtagligt för mig nu. För att jag känner in hans energi. Och delvis är för att han är också ganska arg att jag ska inte vara här, säger han. Och jag kände av han redan i bilen. Väldigt snabbt när vi åkte hit och känt av honom ett bra tag innan, så han visste att han skulle komma. Han pratar om det här huset bredvid det. Mm. Och han pratar om 1924, 1925 någonting. Jag vet inte vad han förknippar det huset med 1924, 25. Det känns som att det byggdes, renoverades eller gjordes någonting i huset vid den tiden. Ingen aning. Mm. Men det kan du kanske kolla upp. Det känns som att han var delaktig i det huset också. Han var en man som bestämde och styrde. Och man visste vem man var när han bodde här förr. Han gjorde sig uppmärksam bland folk som bodde här. Och han är framförallt med dig för att han tycker att ni inte har skött huset som det ska. Med renoveringen, säger han. Men det kan han ju tycka, eller hur? Ja. Att det är saker och ting som skriver. Han pratar också om en skorsten, taket pratar han om. Som han är arg på. Det ska fixas i gången, säger han. Eller han visar mig ner någonting uppe här uppe. Han är jättearg för det. För det ska eldas. Elda gjorde man förr. Eldas pratar han om. Väldigt bestämt. Och nu eldas det inte eller något sånt där, säger han. Alltså det ska eldas sen. Det ska fixas. Det är något som är fel där uppe. Jag vet inte vad det kan vara, men någonting är där uppe i alla fall, säger han. Han jag ska se om jag kan få honom att lugna sig lite och inte vara så arg som han är. Eller lite, han är frustrerad. Jag ska se. Han pratar om att han blev väldigt sjuk. Han har ont i bröstet, andningen. Så man pratar om att han ville jobba mer, men han klarar inte. Jag tror inte att den här mannen blev så gammal. Jag ser honom kanske runt 65-70 års åldern. När han gick över på andra sidan. Han ville så mycket mer än frustration. Det känns som att han dog platt fall i andningen. Mm. Så känns det med honom. Han... Han pratar också om dig. Han pratar om dig, Eva. Han säger han är väldigt dubbel i sin energi. För att nu börjar han mjukna lite grann. Han är ganska arg för han har inte det där jättekärleken till kvinnor så. Utan han är väldigt bestämmande. Och han har varit på det väldigt mycket och han gillar inte barn, kan jag säga med en gång. Har du barnhuset så har absolut den ena tösen i alla fall sett vad heter det, honom. Också ganska tydligt och upplever honom. För att du har en väldigt medial öppen tös här i huset. Och hon upplever jättemycket. Och behöver kanske till och med hjälp med det för att hantera det här. Hon har också sett den här mannen. Och hon hör honom. Och hon får inte sova i fred. Och du får heller inte sova i fred.
Här är han väldigt mycket i köket också. Man kan se, när man sitter där så ser man honom gå från ytterdörren, från trappen och ner ut i vardagsrummet. Man ser honom jättetydligt. Man, ibland när man sitter och ser man honom ögontråd, tjuff, så säger det bara. Så undrar man, var det katten eller hur var det? Utan det är han som rör sig. Man ser honom också här. Han florerar där ni är. Han är väldigt synlig. Mm. Och jag lovar att ni har sett honom, för han är så fysisk. Han är så nära och så tydlig. Och ni är ju väldigt öppna bägge två, så att jag ska ta bort honom. Men först så vill jag ta in en kvinna som är med dig. Mm. Från andra sidan. Som är här för att hjälpa dig. Hon är inte lång, den här kvinnan. Hon är ganska kort. Det känns som att hon alltså, det känns som en mormor, farmors typ, om jag ska vara ärlig. För när jag ser den så är hon lite ryggig fram. Jag får ont i magpartiet med den här kvinnan och ut mot ryggen i alla fall. Hon dog av det, vet jag inte än. Det känns som att hon levde på landet och var ingen stadsmänniska. Det känns som att den här kvinnan levde på landet. Det känns som att hon gillade också djur. Och hon hade djur när hon växte upp. Jag vet inte om hon hade någon äldre. Hon visar mig stuga. Hon visar mig skogen och fält snett bakom. Hon visar mig också att du har varit där när du var liten ganska mycket. Hon pratar om din mamma. Det är släkt till din mamma eller till er på den sidan, kan jag säga. Hon känns som att hon är väldigt närvarande. Energin för det här för att hjälpa. Så när man har de här sköna stunderna när bakåt kommer fram det här, så är hon väldigt mycket med i kärleken också. Jag får upp ett K, Kerstin. Och då behöver det inte vara att hon heter det. Det kan vara en koppling. Det kan vara ett annat namn, men det kan vara en koppling till någon som betyder mycket. Och Signe får också upp någonting på S i koppling till den här kvinnan. Det känns som att hon är en bit bakåt generationen. Så jag säger inte att det är din mamma, men det kan vara mormors, din mammas mormor eller din mormor. Så känns det som. Är du högerhänt? Nej. Nej, du är vänsterhänt. Och då förstår jag, för jag var därför jag frågade. För oftast vänder du tvärtom. Hon står nämligen där och då brukar jag pappas sida, fast jag säger mormor. Då är det på din mammas sida, absolut. Hon är väldigt omhändertagande, väldigt rar den här kvinnan, gillade barn, men det känns som att hon var ensam, att hon levde ensam innan hon gick över på andra sidan. Hon är i alla fall med dig och ger dig mycket kärlek och omsorg och försöker hjälpa dig med den här mannen, men det kanske går sig så där, men det är hon som många gånger har räddat situationen och som har på väg och ramlat, så hon hjälpt till med det. Jag får också att någon har ramlat i trappen eller bytt ner putt. Får jag också att man känner att man har tryck i ryggen när man går ner i trappen eller upp. Att man känner sig jagad i trappen. Och hon har också varit med och hjälpt där för den här mannen då. Jag vill upp. Mm. Upp vill jag. Ja. Anna, innan vi fortsätter. Känner du att det känns okej här nere? Jag kan inte säga riktigt än. Just nu känner jag bara att jag dras upp. Att jag måste upp. Sen går jag ner och kikar igen, men nu drar den här kvinnan upp mig, så att det är någonting som hon vill. Och hon har lite bråttom, så att jag, det är okej om jag går upp här. Jag känner att här får jag liksom släpa mig upp, eller jag känner jättemotstånd för att gå upp i trappen. Och här så vill man springa upp, eller springa ner, men det gör man ju inte, men man vill snabbt som fanken upp. För man är rädd att man blir jagad, eller så är man rädd att man någonting får över sig. Eller så har det hänt att man har blivit knuffad eller känt att man har någon väldigt pådaglig bakom sig. Både upp och ner. Så att jag går upp här. Alltså, jag dras till det här huset. Jag har inte kontakt med mannen nu, men jag följer vad, och jag dras till det här huset. Så det här är absolut en sammankoppling med det här huset har varit förr. De har haft någonting gemensamt, eller så har de varit att man har mötts eller pratats någonting. Alltså man ägt samma hus, eller så har det blivit en delning av mark på något sätt, som man har haft någonting här. Det är koppling till det här huset, och jag dras dit bort. För den här mannen är på båda ställena. Mm.
Här får jag jättemycket hjärtklappning. Här har man upplevt, när man ligger i sängen, så har man sett att någon har stått vid dörren och så har man sett en skepnad där. Man har blivit väckt jätteofta. Man har också hört i väggarna. Man har trott kanske att det har varit muss eller någonting, men man har hört knackningar i väggarna, och det är jättemycket energi här inne. Här inne vill man inte sova, kan jag säga. Får jag lägga mig en gång här? Bara, ja, okay. Varsågod. Jag ska inte somna långt. Man har blivit nedtryckt. Jag känner att jag har svårt att gå upp. Man känner att man någon som nästan trycker ner mig, som greppar tag i mig fysiskt. Man vill inte vara här, man vill springa ut och springa ner. Och jag tror att den som har legat här har sprungit ut och ner. Som har varit i det här rummet och sagt att jag vill inte sova här. Jag vill inte vara här inne. För att han... Han är mycket... florerar här också. Och det är framförallt mot kvinnor, mot tjejer. Och nu känns det precis som att... Nu är ni ju kanske... Jag vet inte om ni är tjejer och män här, men det känns som att... Det som har varit här tidigare, nu har det blivit mer, för att nu är ni bara kvinnor här, känns det som, i huset. Det har varit en man tidigare, och då har han, du får rätta mig om jag har fel, men då har han kunnat styra upp det med hans energi. Men nu tar han över mer, för att eftersom han hade den här synen på kvinnor som han hade, det kändes som att det kanske var lite lugnare när en man var här tidigare eller varit. Men det eskalerats nu om han har... Det känns som att en man har bott här och flyttat, om jag ska vara ärlig. Det känns som att han har... Och det är en sorg över det. Det är en jobbig period som sker över det. Bara det gör att det ställer till. Men då passar han på, för nu ska han ta det här. Och han pratar om den här mannen. Som har bott här eller som har varit här. Med renoveringen. Det ska skötas, säger han. Och det behöver inte jag gå in i, för jag pratar inte i tredje part. Men han pratar i alla fall om den mannen. Du kan förstå det, att det har varit den. Men det känns som att det är ni tre här nu då. Eller två. Här får man inte vara i fred en sekund. Jag har jättehög puls. Och jag är väldigt lågpulsad annars. Jag känner frustration. Jag känner mig väldigt ledsen. Man har gråtit här inne. För att det är väldigt, väldigt tufft. Och man har kommit in, som mamma har sagt. Vad är det liksom? Man har sett och upplevt otroligt mycket. Och det rör sig också. Saker och ting. Här inne. Men jag är inte säker på att det är han, om jag ska vara ärlig. Jag vet inte riktigt än. Det är någon som står i dörrar. Han dunkar igen dörren. Och då tror den som är här inne tror att det är någon som är på toaletten. Stäng dörren ordentligt, ropar du. Men jag har stängt. Säger man då. Fast det är ingen som är där. Men det dunkar ändå. När den här tjejen då. Som jag tror det är en tjej som bor här. När hon sitter här. Så kan han sätta sig där. Hon känner att hon får titta så här. Hon känner av att det är någon som suttit här eller står här. Även om hon ligger här. Så har hon sett av det här. Och det går igenom det och ut här. Så att han har full koll och går fram och tillbaka. Och hålla koll på er. Och jag försöker få kontakt med honom. Varför han håller på som han gör. Och han är frustrerad för att det inte byts färdigt i huset. Han gillar inte att kvinnor ska inte greja med huset, tycker han. Han säger att mannen som var här innan ska greja färdigt huset, om det är något du kan förstå. Han säger också att han
Han visar genom att han slår i dörrar och att han är frustrerad och arg. Han pratar också om... Och jag känner mig yr med honom när jag får in hans energi. Och jag känner också att jag får in en... Det känns inte som att jag är riktigt nykter om jag ska vara ärlig med honom. Jag blir yr. Jag vågar inte säga om det. Men den här mannen känner mig lite väldigt snurrig. Och väldigt påtagligt arg. Frustration känner jag. Och här har saker rört sig också. Galgarna kan åka där. Det kan skramlas här. Det kan åka ur saker. Det kan flytta sig hyllan. Och så tror man att någon har varit där och pillat. Men så har ingen varit där. För det är han. Han drar också i lådor. Han tar på henne och han har tagit bort täcket. Han har dratt ner täcket. För hon känner att täcket kan vara av. Hon tror att det är hon som har tagit av det i sömnen. Så tar hon upp det igen. Och jag frågar honom varför han håller på sig. Men det är hans ställe, säger han. Så han, han bor här. Så här var det inte förut, säger han. Det har varit flera som har bott här. Innan det har varit två hushållstjänster som tidigare. Han pratade om att det, var några som bodde här. Och så var det några som bodde under. Han pratade att det ska vara som det var förr. Det ska vara två boende. Det har varit en trappuppgång där ute, sa han. Och då gick man in någon annanstans. Men det ska vara som det var förr. För det har varit, och då bodde han i ena delen. Jag tror han bodde här. När han var här förr. Eller hade anknytning hit i alla fall. Så två hem har det varit. Eller två boende kan man säga då. Stämmer. Pratar han om. Stämmer. Och det är inte okej, säger han, att fruntimmer använder han ska ta över något jäkla hus, alltså. Så slår han. Och han är riktigt arg på mig och han frågar vad jag håller på med, vad jag gör här. Och de här två tittar han på. Ni är ju män, ja, säg till då. Ja, vi måste få vara här. Ja, fast han tycker att ni ska skjuta ut oss eller försvinna, vi ska härifrån. Vi ska ta över hemmet då. Ja, alltså han vill att, gör något då. Han är verkligen arg. Och det är, jag är inte arg. Utan jag får in hans känsla i det här. Nu visar vi den här kvinnan också. Den här kvinnan som sitter här och ber till änglarna om hjälp. Man har bett att allting ska bli bättre i livet. Man säger att bara det gör så att det blir bra för barnen. Bara hjälp mig med allt nu, för jag orkar inte. Den här kvinnan pratar också med andevärlden. Och du har mycket skydd och hjälp som är här. Men den här mannen är ganska bestämd och kliver på. Han står också här och han går igenom här fram och tillbaka. Och han drar också i täcket. Han är väldigt fysisk. Och vill leka med ljus, säger jag också. Skiftningar i ljus. Alltså när han kommer så är det ganska mycket energi. Där det blir energibyte i lampor. Som kan bli svagare och starkare. Och ni tror att kanske att det är fel på glödlamporna. Men det är inte det. Det är att han tar. Han har också öppnat garderob. Så han gillar dörrar. Alltså han gör sig hörd på det sättet. Han öppnar. Man kan ligga här på natten och så vaknar man att dörren är öppen. Eller att man hör att det öppnar och stängs. Han är väldigt mycket här inne. Ligger du här inne? Han pekar på dig. Nej. Och han säger att det ska jag inte bry mig om. Jag ska vara här. Han har haft något här också förr. Jag vet inte vad han har haft här. Men jag får upp att det har varit ett stort gammalt kontorsbord. Eller borde papper är.
få in här? Är det... Nej, garderob. Det är garderob, ja. Full med grejer. Ja, det har varit någonting där också som han har haft i det här. Det är ju dörren till det rummet också. Den var ju öppen från början. Ja, okej. Det är därför jag fick att han gick igenom det. Ja, förstår jag. För han cirkulerar här uppe. Och det har varit, och han har varit mycket i den här delen förr. Jag får upp 1924-1925. Någonting händer då på gården runt omkring här. Det kan du kolla upp sen. Jag får upp länge tillbaka på 1800-talet med det här huset. Det här har också renoverats i omgångar. Mm. Det har inte alltid varit tegel, tror jag inte. Det har varit, det är väldigt gammalt, genuint. Och jag får upp från 1800-talet med det här huset. Slutet av 1800-talet. Framförallt så hände mycket i det här. Mycket spring. Jag får också upp energin inom barn som springer. Mm. Springer runt. Mycket barn som springer runt här nere uppe från förr. Men det är ingen som sitter fast, utan det är ett energiminne som jag får upp. Den här tjejen som är här inne, hon pratar med andevärlden. Hon börjat acceptera, hon tycker det är jobbigt, men hon ser det som en del av sitt liv idag. Mm. Alltså ursäkta om jag säger så, men det känns som att det känns, ja ja, okej. Okay. Men hon har svårt att sova, det känns tufft, det känns jobbigt för henne. Och hon jag tror du har kramat henne många gånger när hon har varit orolig. Och det gör också att det visar sig kanske i hennes vardagliga liv att hon kan vara tankspridd. Alltså det sätter sina spår när man är väldigt öppen och väldigt mottaglig. Jätterar tjej, det är inte så jag menar. Utan hon skulle behöva lite hjälp med det. Så jag ska hjälpa henne med det sen. Hon har också sett den här mannen. Det är mest den här mannen. Och din mormor eller mormors mor som är här och hjälper dig och är med och skyddar. Jag får också in en kvinna till här. Och jag försöker få, jag ser henne i tidsbundet från 1800-1900-talet. Och hon har en koppling till den här mannen. Det känns som att han hade någon piga eller någon som styrde. Alltså där han inte behövde göra så mycket. Utan det känns som att hon lever kvar här i huset också. Och grejade och donade här förr. Jag vet inte om hon var anställd eller att hon levde här. Men hon var väldigt lite kuven. Alltså jag ser henne gå städa och pyssla och greja. Och skyddande, väldigt rar kvinna. Jag tror att jag ska faktiskt, jag ska sätta mig och försöka och föra över honom på andra sidan i ditt rum. Är det okej? Okay? Nej, jag tar faktiskt här. Jag känner att han florerar. Jag ser. Jag tror att det här, jag dras hit. Jag ska försöka få han närmare mig lite mjukt. Jag ska försöka prata med honom om han snickrar mycket eller om han tyckte om att greja med hus och byggnaderna förr när man ägde hus och sådär. Försöker att få honom att komma lite närmare mig och inte vara så arg och frustrerad. Jag försöker förklara här också att Eva bor här och försöker ta hand om huset så gott det går. Vill inte att du längre ska lägga dig i det här huset, utan nu bor de här och vi ska hjälpa dig. Och han är jättearg. Ja, han tar inga order från mig, säger han. Och han är riktigt arg. Han är väldigt fysisk. Så när han kommer så nära så känner man sig väldigt ledsen. Berörd. Eller så känner man att man blir frustrerad. Man har humörsvängningar när han kommer. Och det är så jag känner också. Just nu så trycker han mot mig. Alltså han är jättearg. Han vill inte att jag ska vara här.
Så jag ska be ärkeänglarna hjälpa mig. Jag ber ärkeänglarna för hjälp. Skydd och kärlek. Ärkeänglarna Mikael. Ljus och skydd. Du ser gången, du följer med mig. Du kan inte göra så. Bara slappna av och så tänker du på något ljust och kärleksfullt. Tänk på en sommaräng eller en härlig dag. Mycket, mycket kärlek. Och känner du att den här mannen kom så för du bara över honom till mig. Är du med? Mm. Så bara slappna av och du har ingenting att ha utan bara slappna av och så ska vi be honom komma in. Ska vi be. Nu får jag upp ett namn. Någonting i Evert Erik. Någonting med honom. Han cirkulerar runt omkring oss här nu. Jag ber ärkingen av förärkingen Mikael om skydd och kärlek. Jag ber också om hjälp att förändra honom på andra sidan. Jag kan stärka oss med kärlek och skydd. Känn energin och så. Ser man väldigt tydligt. Han har en, han är inte speciell, han är runt en, kanske 75 eller 80. Han har någon slags jacka eller rock på sig, stövlar, lite kant i ansiktet, avlångt ansikte, lite markerade buska ögonbryn. Jag ber honom komma. Nu ska vi överföra och möta på andra sidan, det blir väl omhändertagen. Nu är han lite höjd. För det var någonting jag gör som jag sa. Nu ska vi se. Nu är han över. Tack. Han var inte så, det gick ganska snabbt när han väl kom sen, men han tvekade, det var mer rädsla för honom. Han såg över huset och han pratade om huset innan, att man ska ta hand om det, men han ville ändå att en man ska komma hit, för det var väldigt betydelsefullt för honom. Han ska inte störa mer, han bad lite om ursäkt innan. Jag ville inte prata med dig då, för jag ville inte bli störd, eftersom han var lite svår för över, så ville jag föra över honom först och hälsa det. Han pratade också om att ena hörnet på huset, se till henne det om ena hörnet på huset med dränering eller med dräneringen på hörnet, säger han. Han pekar på hörnet där borta innan till dig. Att det bör fixas så att det inte blir fukt, för det var väldigt viktigt, säger han. För han mjuknade i slutet. Mm. Och det är som det är gammal stupränne eller ner. Och så hörnet där blir fukt, pratar han om du vet vilket ställe det är. Mm. Se till att fixa det. Men han kommer inte störa dig mer. Nej. Han är över. Ska vi se. Då ska jag bara gå runt och kika. Det känns bra. Sen är det så här, när ni pratar med andar så för ni till andar. Mm. När ni pratar med andevärlden så kommer andar ungefär som vi människor, att man dras till dem som man tycker om. Så om man upp för en kommunikation så blir det också att man har andar här, är ni med? Ja. Så tänk på vad ni gör.
Mm. Både du och hon. Fast, och det är bra om du ber om ljus och skydd som du gör. Men eftersom du har en kontakt med andarna, är du med? Ja. Så att du drar också till dem genom att du öppnar upp och pratar med dem om det här. Mm. Är du med? Mm. Så att gör det vid förhållande när du ska jobba med det. Är du med? Ja, precis. När du vill fokusera på det och sen... Ni kommer alltid ha mycket rörelse i det här. Men det är ingenting som kommer störa. Nu är du med. Ni kommer alltid... för det finns det ju. Så är det ju. Mm. Men du ska välja när du själv vill. Inte att du blir attackerad. Alltså att du blir så tagen av det som gör så att nästan dränerar dig. Det är det jag menar. Så att utveckla din medialitet. Och gör det så du slipper bli dränerad. Mm. Jag ska ge dig lite tips sen. Ja. För du är jätteduktig, det är inte det. Men det gäller att kunna hantera andevärlden. Jag ser en katt springa upp in här. En del. Mm. Och den katten har ju upplevt, har ju varit lite stressad. För han ser andevärlden så mycket. Det kommer också lugna sig nu. Mm. För där kan sitta och titta upp i taket så här, seriöst, ni ser ingenting fast katten ser, upplever. Det är väldigt mycket så med katter eftersom de är väldigt öppna. Det kommer också lugna sig katten. Det känns som att något åkt ner här i trappen också. Något som har studsat ner. Här nere har det varit översvämning på något sätt. Det har varit förr i alla fall. Det har kommit in massa vatten på timmar här. Nu kan man ju tycka då att en creepy källare liksom. Ja, här inne vill man ju inte vara länge kan vi säga. Här står man och sorterar, man gör det man ska, sen springer man upp kan jag säga. Och det är för att han har stått och passat på också här. Och man har också sett... Hej! Mm. Hej vännen! Det var dig jag såg där uppe förut. Man har också sett att det rör sig utanför när man står här. Man känner sig påpassad. Och står man här så vill man vända sig om. För man känner sig alltid att man blir jagad. Det är precis som att någon tar bak här. Nu pillar jag på dig. Men man blir på något sätt jagad. Här gör man det man ska och sen springer man upp. Men det är ingen... det är bara han. Kan jag säga. Så att han är borta. Men jag vill bara säga vad du upplevt eller vad ni upplevt. Så jag verkar ju då för att komma och hela dessa. Det ligger i ljuset och kärleken här i rummet. Här har han också varit och dratt i glödlamporna. Allt som har med energi att göra. Det känns precis som att han har på med sånt förr också. Han har, nu är det värme. Här har han också varit och rört. Luft, vatten, värme. Luft, ja. Som har med energi då. Och. Mm. Det känns väldigt... Det är klart att man vill inte vara här nere överhuvudtaget. Det är inget speciellt. Men framförallt festival. Man gör det man ska, sen springer man upp. Mm. Och det är för att han har varit. Men det är ljus och kärlek här nere nu. Jag känner också att... Ja, det är inte så att man ligger och tar ett skönt bad där nere. Kan jag säga. Man gör det man ska. Och så springer man upp. Mm. Det är inte så att nu ska jag gå ner och ta ett glas vin och bad. Utan nej. Man vill helst inte vara där inne. Man gör det man ska liksom. Varför jag går och viftar med henne, det är för att jag känner av energin också. Det är ett fönsterruta som är här, som har gått sönder någonstans. Kanske inte här, men då, förr har det något som har kraschats här. Jag hör en krasch. Det kan vara ett energiminne. Men jag hör någonting som har kraschat här nere.
eller typ så flaskor som slås emot. Klirr, hör jag. Klirr. Jag känner mig färdig. Jag känner att jag har gjort det jag kan nu. Och han som inte har varit här är över i alla fall. Kommer inte vara kvar på det sättet att störa längre. Jag känner mig ganska lugn i puls nu. Jag känner mig ganska avslappnad. Så att, ja. Det känns bra nu. Ja, ja. Det var skönt. Det var mycket igenkänningar på grejer där. Tack snälla. Så, tack för det. Ja. Förstår att det har varit jobbigt. Ja, det är inte lätt att vara här. Kan säga. Just det här med tunga känslor. Jag har så mycket tankar och idéer när jag kommer hem. Och sen blir jag bara sittande. Det är det. Man orkar ingenting med. Man ska ta tag i saker till. Nej. Så det var riktigt igenkännande. Ja, vad bra. För det stämmer. Det är liksom något som bara sätter stopp. Orkar inte. Nej. Har du sett mannen eller det tösa som har sett honom mest i skuggor? Jag har nog inte sett han så tydligt, men jag har ju sett skuggor. Ja. Gående både där ute och här inne. Ja. Framförallt när jag står och diskar. Ja. Så ser jag skuggan utanför. Och sen ja. När vi sitter i tv-rummet så kan man se hur det sveper förbi något ute i köket. Ja. Saker. Men när du beskrev hur han såg ut så har ju min stora tös som inte är hemma alls för tillfället. Utan bor någon annanstans just nu då och studerar. Hon har ju beskrivit den här mannen typ så. Som jag beskrev honom? Ja, liknande. Ja. Ja. Har hon legat i det rummet där uppe som jag hade väldigt mycket som jag inte ville vara i? Ja. Okej, då förstår jag. Mm. Vet du någonting förr om marken här och så har det varit? Inte riktigt gammalt. Jag har ju hört om andra herrar som har bott i huset. Och det, jag vet inte om det blandas eller någonting. För en del stämmer lite in på beskrivningar. Men jag vet inte om det var så länge sedan som den ena mannen bodde här. Eller om det var senare. Eller senare tid. Så det var lite blandade sådär, men fast å andra sidan så det här med kvinnoförakt och att kvinnorna ska vara i köket och det stämmer väl på de flesta män från lite tillbaka. Ja, mer eller mindre, men han var ju överdrivet kan man säga. Alla var ju inte sådana, men det känns som att han styrde en del i alla fall. Jag får upp slutet 1800-1900 här med honom i alla fall. Och det är någon koppling till huset bredvid också. Jag vet inte om de gjorde något ihop eller om det var någonting som är mark. Vi har ju pratat mycket om huset och huset är ju daterat till 27. Fast grejen var att jag har ju fått höra av äldre människor att de gjorde någonting då och datera alla hus som inte hade något årtal. Daterade de 27 här i Floby. Ja, okej. Och jag påstår ju själv att jag tror att huset är äldre än 27. Ja, ja. För att jag får in 24-25. Mm. 1924-25, sen jag får jag också upp gård, alltså någonting med gård runt omkring här innan, runt på 1800-talet redan, innan här. Ja, precis. Så att någon koppling är det med det årtalet kan jag säga. Ja. Något utav husen i alla fall här. Det var väldigt tydligt. Mm. Och det huset är ju också fullständigt renoverat, för när vi flyttade hit så var det ju också sån här rappat stenhus typ. Så att de som bor där, han har ju renoverat det helt själv. Ja.